roligaste är väl att se utvecklingen av ditt eget barn. Tuffast är väl liksom när det inte finns någon tid över till dig själv, utan all tid går åt till barnet. För 9 månader sedan blev Andreas Svärd pappa. En omvälvande händelse, precis som för de flesta förstagångsföräldrar. Idag finns det en bild att det ska vara så lyckligt och rosa och vackert när man får barn. Och det är det för många också. Men sen är det vissa föräldrar som inte mår så fantastiskt bra. Och det här bekräftas av Birgitta Kerstis studie där 727 föräldrapar ingår. 6 veckor efter barnets födelse svarade 15% av mammorna att de hade depressiva symptom. Motsvarande siffra för papporna var 5%. Det finns många studier där man har tittat på mammor, men inte så vanligt att man också inkluderar pappor. Och det vill jag trycka på, att man ska uppmärksamma bägge föräldrarnas mentala hälsa. Studien visar att depressiva symptom hos föräldrarna ökar risken för försämrad anknytning till barnet. Och även om bara den ena föräldern är nedstämd har också den andra föräldern en ökad risk att få sämre kontakt med barnet. Ja, att man kan ha svårigheter att se barnets signaler, att ta till sig barnet, att älska barnet. Och det är ju jättemycket skuld om jag inte kan knyta an till mitt barn. Tror du att det är tabu att prata om ifall man mår dåligt som förälder? Nej, inte tabu, men det är kanske ingenting man går ut med bara så där. Vi har inte haft några större problem liksom, men det gäller väl att man har en bra grupp att vara i så att säga, så att man kan ventilera sina problem. Birgitta Kerstis menar att det är viktigt att man tidigt upptäcker och erbjuder stöd även till pappor som mår dåligt. Något som skulle kunna göras med kontroller inom barnhälsovården. Socialstyrelsen rekommenderar att mammor ska screena 6-8 veckor efter förlossningen. Och jag vill att man även inkluderar pappor i denna screening. För mamman och pappan ska ju jämbördiga föräldrar 2015. Hur kan vi göra skillnad på dem?